Hallå! Det är jag som är doktorn. Ja, hejsan doktorn. Jag heter... Stick! Och duktig pojke. Vad var det där? En spruta. Så berätta nu hur det är med dig. Varför gav du mig en spruta innan du frågade hur det är med mig? För jag är väldigt upptagen. Så, hur är det med dig? Alltså, jag har ont i magen. Har du en bebis där inne? Nej, det skulle jag inte tro. Syster, var snäll och gör en röntgen på den stora blå snubben. Jag tror att han har en bebis där inne. Ja, doktorn. Vänta lite, jag tror verkligen inte att jag har en... Stick! Hej då! Kära hjärtanes! Hon gillar verkligen att ge sprutor. Oroa dig inte, Raring. Det är bara för att du ska må bättre. Nu är det dags för röntgen. Redo? 3, 2, 1... Röntgen! Din röntgen är klar på ett litet kick. Ah, vad skönt. Jag vilar här lite. Jag är tillbaks! Stick! Aj! Bluey, jag menar doktorn. Kan det där vara den sista sprutan? Snälla? Näpp. Här är röntgenbilden, doktorn. Och tack så mycket, syster. Då river vi av det här plåstret. Va? Riv! Au! Duktig pojke. Oj då, det här ser inte bra ut. Ser du det där? Ja, kolla. Det är en pungrotta. Jaha, ja. Du har en pungrotta i magen. Det där är ingen pungrotta. Det är en katt. Just det. Du har en katt i magen. Hur hamnade den där inne? Åt du upp den? Nej! Alltså, det är rätt svårt att veta hur katten tar sig in i magen. Men förmodligen genom naveln på dig. Va? Är det sant? Ja, förmodligen ställer de upp en kanna medan du sover. Och bara glider det sakta in, du vet. Kära någon då. Vi måste operera. Ja, doktorn. Ja, vänta. Nu kör vi. Läs den här tidningen under tiden. Men vadå? Tänker ni inte ens söva mig först? Just det, det kan vi göra. Syster, kan du vara snäll och söva ner den där stora blå snubben? Ja, doktorn. Somna in, somna in. Somna in nu till en makas.